Vi har hyrt relaxen på badhuset. Ja, kan ni berätta vad vi har gjort nu, eller vad vi gör? Badar. Dubbelbad. Fast det är inga bubblor nu. Nähä. Alltså det var en som hade det. Men nu ska de få bubbel så de tiger. Ja. Det finns ett litet fint akvarium här med lite små fiskar i. Gurkus. Sen här nere har vi äventyrsbadet, fast vi ägnar ju hela dagen till relaxen vi. Sen finns det lite olika bastun också. Det finns ett ångbad. Och så finns det en finsk bastu. Vackert. Här har vi ånga. Sen har vi en sån här när man har bastat då, så tar man och rycker i den här. Så får man kallt vatten över sig. Det är det. Och här borta har vi biobasten.